sätter på inspelningen nu. Hallå, välkommen till Lambomil. Hallå. Jag heter Kristina och det här är min syster Katrin. Hallå. Hallå. Åh, TNT warned. Mhm. Bråt. Vi ska få diamanten. Vad är det någonstans? Jag blir så förvirrad när vi inte är i den vi ska vara i. Oj, drake. Drake. No. Jag fick en player tracker. Mm-hmm. Jag fick sån här obsidian skit. Meningslöst. Lova, draken kommer mörda mig. Så fort ni bara kan. Det är inte mer rätt. Nu är du som släppte ut den. Det var det inte. Jaha. Förlåt mig. Vill du ha en shield wall som ursäkt? Kan vi modellera den här? Ska vi göra en pickaxe? Oj, oj, jävlar! Oj, jävlar! Aha! Ah! Fan. Duttlingen. Ja, vi ses nästa gång på Minecraft.